The media should work to defend human rights. Use the media to make the world better. Alla människor är födda fria och lika i värdighet och rättigheter. Tutti gli esseri umani nascono liberi ed uguali in dignità e diritti. Todos los seres humanos nacen libres e iguales en dignidad y derechos. Alla människor är född fri och likvärdiga i värdighet och rättigheter. Todos os seres humanos nasceram livres e iguais em dignidade e direitos. Kõik inimesed on sündinud vabana ja võrdsena, väärikuses ning õiguses. Kullul bashar ahrar wal kiram. Всички хора се раждат свободни и равни по достоинство и права. Rav, duare azade, nerf, o mafia weda, wek hevstai. Les êtres humains nascent libres et égaux en dignité et droit. Bütün insanlar özgür, onur ve hakları yönünden eşit doğarlar. Selece rejdaete svobodnimi, ravnimi, svim destoinstvi. We are all one!